Det är fredag och dags för ett nytt 3S inför V75 på Jägersro som går imorgon med jackpot och allting. Rickard Hjellström, hur är allting med dig? Ja, men det är bra. Det laddar vi inför V75 imorgon då. Det är ju jackpot också, så att det blir extra miljoner i 7-rättspotten. Det kittlar ju alltid lite extra då. Vad tycker du när det är lite snö och lite osäkra väderförhållanden? Är det någonting som du tycker är extra roligt för att man då får arbeta lite närmare in på loppen, eller tycker du det är bättre när det är säkra väderförhållanden? Ja, det är väl bättre när det är säkra väderförhållanden egentligen. Det är som i onsdags när det var V86, så var det ju ganska dåligt väder på Sovala då, kan man säga, och när det blir konstiga banor, och det känns som det blir ju helt andra lopp då, så att man får ju nästan omkullkasta vissa analyser redan då när det blir sånt väder. Så att det är bättre om det är jämn och fin bana. Sen kan det ju hända mer naturligtvis och överraskande grejer mot vad man inte hade räknat med. Men så att det är väl roligare om det är jämnt och fint väder och bra bana. Det blir ju, blir ju roligare att se på loppen också. Det ska väl inte vara allt för dåligt väder på Jägersro, får vi hoppas. Och vi hade i onsdags hade vi tre rätt på 3S kan man väl säga. Var det något särskilt som hände i onsdags på Bjerke då bland annat? Ja, alla rubrikerna gick in kan man säga då, i 3S, och spiken Alfa Scarlet där satt ju som en smäck där, så att det är alltid bra att sätta en spik då på V86 som, ja, det var ju Fredrik Lindman som jobbar då, men det är ju vi på Travronden som gör grundarbetet då kan man säga hela tiden, och så att det är väl alltid bra om man sätter en spik då, så att det var ju bra. Jag hoppas att vi är lika bra på det idag, och vi börjar som vanligt med spiken. Travrondens spel har valt V75-3 till det lopp där vi hittar den bästa spiken för dagen, och det är nummer 5, Gareth Bucco, som står till 31% i nuläget. Vad gör att det är den bästa spiken, Rickard? Ja, det är ju för att vi tror att han vinner loppet. Nej då, men han är inte favorit i nuläget heller, så att det gör ju extra kittlande, och han har ju passande förutsättningar då får man säga. Han har fått 2 lopp i kroppen, gick bra senast i gulddivisionslopp där han avslutade underkant 11 där sista 700 metrarna. 2 lopp i kroppen. Det ska ju göra att han är vassare nu, och det låter också så från stall Konrad Lugauer. Han är rätt bra från start, och det är ju som vi ser en stor chans att han ska kunna köra sig till ledningen här. Spår 5 är ju väldigt bra startspår också bakom bilen, så att och de invändiga hästarna tror vi kommer släppa ledningen, och värsta konkurrenten 8 Nadal Broline har ju spår 8 då, och kommer ju få en mycket tyngre resa än vad Gareth Bucco får. Så att, nej, vi tycker att det ser ut som upplagt för 5 Gareth Bucco. Låter bra. 31% i nuläget. Är det något som kommer att stanna kvar där ungefär, tror du? Eller tror du att den kommer stiga något? Tror nog att den kommer stiga. Sen får vi se lite om hur mycket pondus vi har i programmet här då. Om det blir så att folk ryggar oss, då kommer den ju stiga ordentligt. Men nej, men den kommer nog stiga skulle jag tro. Och kanske att Nadal Broline sjunker något. Det är väl känslan i nuläget i alla fall. Det låter som en bra spik. Vi går vidare till nästa. Vi hoppas såklart på en fin skräll eller två i denna omgång, och Travrondens spel har tagit fram V75-4 som ett bra skrälllopp. 15 hästar till start. Vad är det som skapar förutsättningar för skräll, Rickard? Ja, favorit, ganska klar sådan nu i nuläget, är ju nummer 9 Global Warrior. Och det är ju, ja, det är ju en bra häst, så att han kan ju vinna loppet. Men han har ändå ett snävt startspår att brottas med. Andra handaren, 10 Galantis, har också ett snävt spår att brottas med i starten. Och ja, det kan ju häxa lite grann för båda dessa två hästar. Och då ligger ju vägen uppe för skräll här. Vi har 3140 meter i detta lopp alltså. Så mycket kan ske med så många hästar och 3 startvolter. Är det några särskilda hästar som vi inte får missa på våran lapp? Ja, nummer 4 Ornello tycker jag har väldigt låg procent i nuläget. Står ju rätt fint till här, och skulle det vara så att Conor Lugauer är lite offensiv från början här, kanske han kan köra sig till spets trots att han står med 20 meters tillägg. Det är inte så många hästar på startfållan, och i ledningen är det ju en position som Ornello trivs fint i. Han har ju tagit många segrar därifrån, bland annat på Axevalla här i början på december då han kördes till spets efter en bit och sedan vann
vann lätt. Så att, och sen är det väl inte så att han måste ha ledningen för att vinna heller, så att det är rätt intressant. Kanske att det kan bli ett norskt huvudlag också på Ornello den här gången. Vi får väl avvakta och se lite hur sista rapporterna går imorgon då, men det skulle ju också vara intressant. Och jag hoppas vi kan lämna lite besked om det i live-rapporteringen imorgon där. Just det, vi kan väl ta det med en gång. Lärarrapporteringen sköter alltså du imorgon. Vilka tider är det som gäller och hur kommer du att jobba imorgon? Ja, själva rapporteringen börjar ju klockan 13 då. Då drar vi igång med intervjuer och senaste nytt då. Och så kör vi på fram till starten av V75 som ju är 16.20 då. Så att det blir några timmars härligt live-rapporterande där inför V75. Får du en känsla av att det är ett lopp här som man ska försöka få med många hästar utav de som är på start här, de 15? Ja, det är ju faktiskt flera lågprocenter här som är rätt intressanta då. Så att om man nu, som vi tycker att det är ett skrälllopp, så ska man nog ta ett gäng då, tänkte jag säga. Men, och sen en annan som är rätt lågprocent är ju nummer 14, First One In, som ju galopperade i segerstriden i ett V75-lopp nyligen. Så att, och där är procenten väldigt låg. Visst, det är ju krångligt läge och så, men den ska man också passa. Det ser ut som ett spännande lopp. Det ser vi fram emot. Vi går vidare till Chas. I vår sista avdelning så tittar vi till V75-5 där vi ska chasa bort Zeta Kronos nummer 6, Björn Goop, som kör, och han ligger på 33%. Är detta ett modigt beslut eller ett klokt beslut av travaren? Ja, det är väl både och, vi hoppas såklart. Zeta Kronos, hon tog ju en spetsseger senast, så att det är ingen tokig häst det här. Men senast var ju prestationen inte alls bra. Har väl inte kommit fram någon riktigt bra förklaring till det. Och möjligtvis att hon låg på kanske lite grann, men ja, travade ju lite sist och där också. Hon har ju lite, så här halvracklig trav emellanåt, och sist var det väl inte helt bra heller. Så att när man kommer från en sån prestation så tycker jag nog man ska vara lite försiktig med henne den här gången, i alla fall som hårt betrodd då. Så att så den ska vi försöka jobba bort. Det är ju inför diamantstået det här, och det är väl en del fina hästar. Vilka är det som man ska se upp med lite extra då när vi, om vi nu plockar bort favoriten? Ja, nummer 5 Alhambra Mail är ju en riktigt formstark häst, och detsamma gäller nummer 8 Devs Daffodil. Ser ut som Konrad Lugauer faktiskt har en hel del fina chanser i omgången, och Devs Daffodil är en av dem. Så att det är väl de två närmsta hästarna man ska ta med, tycker jag, samtidigt med rätt Princess SV då. Men sen finns det ju några riktigt lågprocentare också, så att det kan nog löna sig att ta med några stycken här. För det är några riktigt fina sådana här lågprocentare som Nio Fantasia Sisu och 12 Queen of Tricks är ju hästar man mycket väl kan plocka med och vid gardering. Särskilt då så här års när det kan, skulle du vilja säga det, Rickard, att det är lite mer varning för skrällar under sådana här väderförhållanden? Så kan det vara om det blir riktigt dåligt väder. Nu vankas det ju ändå, det är ju minusgrader, men det ser ändå ut att vara uppehåll ett par dagar nu i Malmö. Nu vet man ju inte det, det kan ju ändras till imorgon, men det ser ut som det ska vara det. Och då kan vi nog ändå förvänta oss en bra bana imorgon, det skulle jag tro, i alla fall för årstiden så att säga. Då har vi live-rapporteringen med dig, Rickard, imorgon. Vad är det du kommer att lägga fokus på, tänker du, under live-rapporteringen? Ja, det blir ju såklart en del nya intervjuer då, som jag kommer försöka jaga in under förmiddagen imorgon. Sen så får ju läsarna de får skicka in frågor och ställa. Så att det blir mycket frågor. Det har varit de senaste veckorna där en hel del frågeställningar som ska besvaras. Och det är roligt. Så att det är bara att skicka in frågor, så ska jag försöka svara på så många som hinns med fram till spelstoppet då. Det låter bra det. Det låter vi bra. Vi har lite värvningar och sådär också. Just det. Vi har ju inte så långt kvar till Prix d'Amérique. Det och lite fina lopp på Vincennes i helgen. Är det något särskilt som du kommer att titta lite extra på? Ja, både imorgon och på söndag är det ju fina tävlingar där. Och en hel del svenska hästar. Imorgon är ju bland annat Aetos Kronos Power och Gasmera som är i samma lopp. Och sen på söndag så kör man ju bland annat Prix de Belgique där. Ett sånt där, det sista så kallade införloppet inför Prix d'Amérique då, så att det är fina tävlingar, så Vincennes ska ju också bevakas i helgen.
Bra det. Då har vi fått fina tips från Rickard och Travarnas Spel. Och vi ser fram emot fina lopp i Jägersro imorgon. Och önskar såklart alla er som tittar på det här lycka till.